Sången den går från högra sid till våren stå. Det började ju väldigt bra för Frölunda. Det var som Jo Lundqvist sa, första fem minuterna. Sen var det väl jämnt i fram till 10. Sen tog Luleå över mer och mer. Och jag spillde ut vatten över hela mig och alla mina papper. Men så där såg det ut när Fagemo gjorde sitt andra SHL-mål. Sen var det Luleå för hela slanten. Och det var Kovac och det var Emil Larsson. Och de två hade ju en kemi som höll väldigt hög klass. Det gjorde ju också den här dragningarna från Emanuelsson. Och en backhand som han på något sätt får in bakom Johan Gustafsson. Och så var det Carl Fabricius via Johan Gustafssons klubba. Och när Frölunda gick ut till den tredje för att gå i kapp. Då var det Emil Larsson som serverade Kovac. Ytterligare ett vackert anfall med de där två i huvudrollen. Nedtagningen där är ingen lek från Johan Forsberg som sedan enkelt kan lägga 5-1 i öppen kasse. Passningen eller skottet kom från Oskar Engsund. Ja, skottstatistiken säger inte alltid så mycket om en hockeymatch, men att Luleå har 35-16 det säger faktiskt hur den här matchen såg ut och bara förstärker ytterligare insatsen. Ja, jag tyckte vi spelade en riktigt bra match rakt igenom. Jag tyckte även att vi var bättre än Frölunda uppe i Luleå i åtminstone två av tre perioder, klart bättre. Så att, det var väl minst sagt rättvisa som skipades här idag. Mm.